Hallå alla goa barn där hemma. Jag hoppas att ni har det bra. Det har blivit söndag igen och det är dags för skatten. Jag sitter här i ett av barnrummen idag och jag måste säga att jag längtar efter att ni ska komma hit och fylla det med liv och bus och lek och goa samtal och allt vad som brukar finnas här. Så vi hoppas verkligen att vi snart kan träffas så igen. Men tills dess så får vi ju se så här. Och vi ska öppna vår skattkista. Kommer ni ihåg vad det var förra söndagen? Precis, jord. Och jag hoppas att ni har kommit ihåg och så någonting förresten. Och när det kommer upp någonting så vill jag ju att ni tar en bild eller en film och skickar till mig. Så ska det bli spännande att se vad ni har sått och vad som kommer upp. Men nu ska vi se vad som kommer upp från den här. Ja, först någonting som faktiskt har växt. Ett träd. Träd. Och så är här en liten gubbe. Legogubbe. Som får stå bredvid trädet. Och ni kommer förstå varför sen. Det finns här faktiskt en sak till. Som till och med jag har gjort. Ett armband. Jag tänkte först att ni skulle få se när jag gjorde det, men det tog så lång tid. Så att jag tänkte att det är bättre att ni får se färdiga resultatet. Ni är bättre och snabbare på sånt här än mig. Detta är ett armband. Och här är faktiskt, det här är 4 stycken pärlor. Och det är inte vilka pärlor som helst, utan det är bokstäver på pärlorna. Och där står faktiskt inte S-A-R-A, alltså Sara, som jag heter. Utan där står W-W-J-D. Kan ni få se? Så. Och de bokstäverna betyder några engelska ord. De betyder What would Jesus do? Alltså, vad skulle Jesus ha gjort? Det här är en jättebra påminnelse att ha med sig på armen. För när man hamnar i en situation någon gång i livet, vardagen, man träffar en kompis eller i affären eller vad som helst. Så och man funderar på, hur ska jag göra här? Egentligen vill jag göra så, men det kanske inte är rätt. Eller ska jag göra så, men då blir det lite jobbigt. Och så tittar man på sin arm. Och så tänker man, hur skulle Jesus ha gjort i den här situationen? Och då blir det alltid bra om man gör som Jesus hade gjort. Och vet ni, jag hittade såna här pärlor med bokstäver på. Och så trädde jag dem på en tråd. Men om ni inte har just sådana här hemma så kan ni hitta på något annat fiffigt sätt att göra det. Kanske bara rita på en pappers, klippa ut ett pappersarmband. Eller, det finns även sådana här armband liknande i tyg att köpa som det också står WWJD på. Så det är en bra grej. Men jag tänker också att det kanske inte alltid är så lätt att komma på hur Jesus skulle gjort. Aha, skulle han gjort så eller så? Hur vet jag det egentligen? Då är det ju så smart att det finns en bok som berättar mycket om hur Jesus gjorde när han levde här på jorden och hur vi kan göra liksom i liknande situationer. Den boken heter såklart Bibeln. Och det finns många olika biblar som passar för barn. Här är 2 stycken bara. Och ni kanske troligen har någon hemma. Och har ni inte det så får ni jättegärna komma hit och låna en om ni vill det. Men här finns ju massa spännande berättelser. Det finns rätt många konstiga och svåra också. Men det finns många berättelser som visar hur Jesus gjorde när han levde här. Och hur han vill att vi ska vara också. Och idag ska vi få lyssna på er berättelse. Och det är nu det här kommer in i bilden. Den här gubben heter Zacchaeus. Och han klättrade faktiskt upp i ett träd för att han ville se Jesus. Och sen gjorde Jesus någonting som jag tänker att det kan vi ta lärdom av. Så att vi ska se och lyssna på den här berättelsen. Hej och välkomna till söndagsskolan.nu. Dagens berättelse kommer från Bibeln. Ifrån Lukas evangeliet. När Jesus levde på jorden för ungefär 2000 år sedan var landet Israel inte ett fritt land. Det var en del av det stora romarriket och det var romarna som bestämde.
Bland annat så sa romarna att människor som ville komma in i städerna för att sälja saker var tvungna att betala mycket pengar i skatt. De som tog in skatterna kallades för tullindrivare. En av dem hette Sackeus. Varje dag satt han vid en av portarna till staden Jeriko och samlade in skatter åt romarna. Det kom en bananförsäljare. Då sa Sackeus, 2 guldpengar. Sen la han en guldpeng där den skulle vara och en i sin egen väska. Och så gjorde han hela tiden. Det kom en som sålde hönor. 2 guldpengar, sa Sackeus. Han la en där den skulle vara och en la han i sin egen väska. Folket tyckte illa om Sackeus och de andra tullindrivarna för att de arbetade åt romarna. Men de tyckte också illa om dem för att han tog för mycket betalt och la i sin egen väska. Just idag satt Sackeus och tänkte på att han hade hört att Jesus skulle komma till Jeriko. Han tyckte det verkade spännande, så efter jobbet gick han in till stan för att titta när Jesus kom till Jeriko. Inne i stan var det mycket folk. Alla trängdes för att få en skymt av Jesus. Sackeus blev knuffad. Och dessutom var han väldigt kort till växten, så han såg ingenting. Han hade ingen chans att komma fram i folkmängden. Sackeus blev besviken. Men så kom han på att lite längre fram fanns ett stort träd. Kanske han kunde klättra upp i trädet och därifrån få se Jesus. Trädet var en sykomor, eller ett mullbärsfikon som det också kallades. Det hade knubbiga grenar och var lätt att klättra upp i. Sackeus kände sig nöjd med sin plan. Han såg Jesus komma tillsammans med sina lärjungar. Det var så spännande så det pirrade nästan lite i magen. Men vad hände nu? Plötsligt gick Jesus rakt mot Sackeus. Och de andra fick flytta på sig. Han ställde sig under trädet och Sackeus blev alldeles paff och lite skrämd när Jesus tittade på honom. Men Jesus sa, skynda dig ner Sackeus, jag vill komma hem till dig. Sackeus blev förvirrad, varför ville Jesus komma hem till honom? Men han skyndade sig ner till Jesus. De gick hem till Sackeus tillsammans. Sackeus bodde i ett stort hus. Han hade tagit så mycket extra betalt av människor att han hade blivit väldigt rik. När de andra människorna såg att Jesus följde med Sackeus hem blev de arga och irriterade. Varför följer Jesus med en så elak människa hem som lurar alla andra på pengar? Sackeus var glad över att ha fått gäster. Han bjöd Jesus och lärjungarna på mat. Jesus och Sackeus pratade. Och Sackeus förstod i sitt hjärta att han hade gjort fel och han ställde sig upp och sa, jag vill inte luras mer, jag vill följa dig Jesus. Hälften av allt jag äger ska jag ge till de fattiga och jag ska ge fyrdubbelt tillbaka till de som jag har lurat. När de gick utanför dörren sa Jesus till de som stod där och var arga, idag har räddningen kommit till det här huset. Jag har kommit för att hjälpa dem som har gjort fel och hjälpa dem att gå på rätt väg.
Jesus är verkligen nummer ett. Den bästa supermannen i hela världen. Och nu tänkte jag att vi skulle fortsätta fundera lite kring hur vi kan göra som honom. Alltså, vi ska fundera kring de där fyra bokstäverna. Kommer ni ihåg vilka det var? Jo, det var ju WWJD. What would Jesus do? Vad skulle Jesus ha gjort? Och det finns faktiskt en bok som handlar om just detta. Den heter Vad skulle Jesus ha gjort? Och den handlar om två barn som får just sån här armband. Och så är de med i många situationer. Och där de verkligen får titta på sitt armband och tänka hur skulle Jesus ha gjort? Och en berättelse handlar just om det här nästan som Zacchaeus-berättelsen handlar om. Om hur vi kan vara mot människor som kanske är lite annorlunda eller som är nya eller som vi inte känner. Så jag tänkte faktiskt läsa den här berättelsen och så får ni lyssna och fundera på om ni kanske kan göra något liknande i en situation på skolan eller med några andra kompisar. Det fungerar, ropar Axel och springer in till mamma som sitter på kontoret. Vad är det som fungerar, frågar mamma. Hon förstår att det måste vara något roligt eftersom Axel är så glad. Du vet, vi fick ju såna vad skulle Jesus ha gjort armband på söndagsskolan förra gången, fortsätter Axel ivrigt. Och idag på skolan hände något speciellt. De kurar ihop sig i fåtöljen och Axel berättar ivrigt. Alltså idag på skolan lekte vi cowboy och indianer på lunchrasten. Det är alltid vi tre kompisar som gör det. Jag hittar på egna regler. Och idag kom den nye pojken i klassen och frågade om han fick vara med. Du fattar kanske att vi inte ville det. Alltså, inte för att det är något fel på honom, men han kan ju inte våra regler. Han stod och tittade på när vi lekte. Jag tyckte faktiskt lite synd om honom. På lektionen efter lunch verkar han jätteledsen. Jag tror nästan att han höll på att börja gråta. Då såg jag att Rebecka räckte upp handen för något. Hon går också på söndagsskolan, du vet, och har likadant armband som jag har med bokstäverna WWJD. Och då blev jag påmind om att tänka på vad Jesus skulle ha gjort. Jag vet ju att Jesus inte vill att någon ska vara utanför. Så jag tänkte, hade jag tyckt det var roligt att vara ny i klassen och inte få vara med i leken? Under nästa rast gick jag bort till den nya pojken och sa, du kan få vara med i mitt lag imorgon så lär du dig snart reglerna. Då blev han glad. Och vet du vad? Han undrade om jag ville komma hem till honom ikväll och hälsa på hans hund som precis har fått valpar. Bravo, säger mamma. Nu förstår du att det fungerar. Armbandet alltså, säger Axel. Ja, det är väl egentligen Jesus som fungerar, svarar mamma. Men armbandet hjälper dig. Är det så kanske, tänker Axel. Kan jag hälsa på honom ikväll, mamma? Ja, det går väl bra, men först måste du göra färdigt läxorna, fyller Axel i. Men du, mamma, om hundvalparna är söta, kan jag få en då? Mammas bekymmersrynkor i pannan kom tillbaka och hon fortsatte med sitt skrivande på datorn. Mamma, du får skriva det på önskelistan till din födelsedag. Men jag lovar ingenting, säger hon. Såna här böcker är egentligen... så bra att han... så bra gjort av Axel att faktiskt bjuda in den där pojken så att han fick vara med. Finns ju många så bra gjort av Axel att bjuda med den nya pojken så att han också fick vara med. Och vill ni läsa mer av den här boken så finns den också här i en hylla om ni vill låna den eller om ni vill köpa den så gör det. Och nu ska vi faktiskt få ett tips. För nu har vi ju pratat om både att läsa i Bibeln, som är en bok, och läsa i den här boken, en annan bok. Och ni har kanske många böcker som ni läser varje dag. Och nu ska Erika visa er ett tips på några bokmärken som man kan göra.
Till pysslet idag så behöver vi en linjal. Lim. Sax. Och så papper. Börja med att använda linjalen. Och så ta fram det pappret som du vill att det ska vara. Så jag tar fram en brun. Kollar på de små siffrorna här och mäter ut 10 cm på ena hållet. 10 här har vi där. Sen vänder jag på linjalen. Och kör 10 cm på detta hållet här. Så att det blir som en kvadrat. Så här. Där har jag en kvadrat. Nu så ska jag hitta mitten av kvadraten. Vilket är 5. Och jag gör en linje där i mitten. Och linje i mitten så gör jag plötsligt 4 stycken rutor. Så här. Sen så ritar jag en diagonal på 2 av dem. Så att det ser ut som ett litet timglas kan man väl säga här på de här 2. Så. Sen så ska du rita över dem. Filerna som du inte ska använda. Vilket är de här 3. Den ska du inte ha, den ska du inte ha och den ska du inte ha. Och plötsligt får du typ som ett litet katthuvud så här. Så ska du klippa av den. Använd saxen, var försiktig. Så, nu har jag klippt ut den. Nu ska man vika in de här kanterna. Så det ser ut så här. Så. Nu ska du limma på den här fläpen. Den fläpen på den här fläpen. Så här. Oh. Ska vi se om jag får ut något lim. Åh, hej. Jag har limmat fast den. Och nu så kan man helt enkelt bara få välja hur man vill göra sina ögon. Vill man kanske använda en annan färg till ögon. Man kanske vill göra tänder på den. Ja. Om ni någon gång kommer in i köken och går till lekrummet och undrar var alla gosedjur och dockor har blivit av, så sitter de faktiskt här i kyrksalen. Här sitter de på varsin stol och så länge vi inte kan träffas så sitter de här för oss i vårt ställe och lyssnar eller vad de nu gör. Och jag tänkte att en av de här dockorna, gosedjuren och nallarna ska få hjälpa mig att be till sist. Vill du vara med? Ja, det kan jag. Häng med då. Då ber jag och Nallen här från kyrkan och så ber ni där hemma där ni är. Tack Gud, vår pappa, för att du har skapat oss. Tack Jesus för att du har räddat oss. Och tack helig ande för att du ger oss kraft. Nu önskar jag och min medhjälpare att ni får en fortsatt fin söndag och att ni sen får en bra vecka. Så hoppas jag att vi ses här nästa söndag igen. Ha det så bra! Hej då!